gud vad spännande. Jag bara, vart är vi någonstans? Ute på landet. Vänta, jag måste fixa mina rals. Måste få till rumpan så den ser snygg. Okej. Oh la la. Wow, gud vad vacker. Oj, här kommer jag. Här kommer hon, Victoria. Här kommer hon! Hallå! Hey! Oh my god! Oh my god! När man pratar om trollen. Oh. Vad gör man inte för mycket? Hej! Du växer fortfarande. Oh, hej. Vad kul. Hej, vad mysigt. Välkommen. Gud, vad fint hey. Att ha det här. Vad mysigt. Tack, välkommen. Du, när jag kommer så direkt från planen. Jag har inte hunnit byta om och fräscha till. Kan jag duscha? Får... Har du någon ja. Underkläder till mig? Någon absolut. Hej. Hej, vad hey, kul att ni är här. Vad kul. Vad snygga ni är då. Wow. Hej. Oj, hej, var det du också? Sorry. Nå, har ni träffats förut? Ah, vi var i New York och käkade med Alexandra Pascalino. Ja, ah. Just oh, hon kommer ihåg det, hon kommer ihåg det, Micke. Kommer jag tror att hon käkade, vänta nu då. Ja, precis. Micke. Men jag tror inte hon kände igen mig. Men jag känner igen henne. Hon kände inte igen honom. Alls. Nej, det har vi... Gud, hon är rädd för en, då skulle du skulle nog inte varit med idag. Nej. Det var humlan som kom där. Okay. Men hur ofta är du i Sverige? Alltså, nu har vi som, jag har varit här två gånger redan i sommar. Snabb in and out. Men blir familjen glad då liksom? Okej, det är så här, Victoria kommer hem. Ja. Och din gulliga syster. Oh, men bor hon här också? Hon bor ute på resa. Ja, just det, så är det. Så har vi Zlatan som åker förbi med sin jetski ibland. Nej. Mm. Jag ser att hans fru på Ica reser där. Vad gullig. Ja, fantastiskt. Alltså när Victoria kom hit med sina jättehöga klackar och sitt enorma hår och bara hello everybody. Alltså det var verkligen som att allting bara stannade av. Det var inte så att man bara, åh men gud, nu kommer Victoria, hej hej. Utan man bara... I alla fall... Välkommen hit. Vi är så sjukt glada att du är här. Tack för att ni väntar på mig för att dricka. Ni har oj, innan, vad vi har väntat. Jag små huttat lite. Skål. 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 Det är härligt att komma till Sverige. Liksom. Det är bara mycket som två hemis till Sverige faktiskt. Och mamma. Okej, jag springer och fräschar upp mig så ses vi. Ses, hej då. Puss, puss. Puss.